det är helt fantastiskt. Jag har gått och väntat på min första pall i några år nu. Och det har varit en lång väg, men det här var otroligt käckt att få det till i den backen här och jag tror jag aldrig har varit så glad. Jag gråt. Jag blev så glad att jag började gråta lite. Det är klart man jobbar så hårt så väntar man på att det ska lösna och när det äntligen sker så ja, det föltes ut som jag vant idag istället för att jag blev tre.